Där. Kolla. Och stoppa in handen. Stoppa in handen där. Ser du något? Jag har fått en egen blick. Ska jag hjälpa dig? Kolla. Titta. En egen blixtentröja. Kolla. En egen blixtentröja. Titta. Blixten. Nej, jag har fått en blixtentröja. Inte mamma, men nu ger dig en blixtentröja. Pitta. Den har jag också. Blixten är där borta. Pappa. Ayo.